Uppgift 11 och 15 finns fyra stycken. Jag tänker att lösa dem en och samma gång då, utan pauser. Men lös gärna först och sen bäst att titta vidare. Okej, vi börjar med A. Det ser så här. 4 multiplicerar med negativ 5 plus 15. Prioriteringsregel säger att vi måste börja med den. Och vi har positiv och en negativ, så vi har negativ som produkt på den. Plus 15. Så har vi summan blir negativ 5. B då. Vi har också två räknesätt. Vi har multiplikation och multiplikation där och addition där. Då måste vi börja med multiplikation först, som vi vet. Då blir det ett positivt och ett negativt tal, så det blir negativ. Och 16 skriver jag bara om. Näst intill varandra, som är inte lika, så blir det negativ igen, eller minustecken, så har vi 36, 16. Då blir det minus 20. C, så har vi 12 minus parentes och sen upphöjt till 2. Och det är lika bra att börja med parentesen då, så har vi negativ 3 upphöjt till 2 och sen negativ, sen 12. Jag skrev bara 12 då. Den här då, som sagt, jag påpekar en gång till, det är många som tycker att det är negativ 9 som är svaret. Men det är inte det. Därför att vi har negativ 3 multiplicerar med negativ 3. Det är positiv 9 blir det. Och sen vi har en till negativ där, eller minustecken där. Så har vi negativ 9. Så har vi 12, 3 blir det då. Det då. Vi har många parenteser där, men den som är viktigt där är multiplikation där. Negativ i 9 där och vi har ett parentes där. Så har vi negativ 14 plus 3. Adderar med 3 så vi har negativ 11. Multiplicerar med negativ 9. Så ni har två negativ. Här nu då. Två negativ. Och den. Eller en positiv. Så blir det 99 istället.